Var? Du hör nog. Du hör nog saker. Säg inte så där. Okej, har vi tagit allt som går nu? Ja, jag ska ta lite bandage också. Ja. FN-fal ligger här. Nice, en amotin. Nej, inte vad jag kan se. Jag ska ta med en i alla fall. Som sagt, jag har ingen plats. Nej, jag kan ta en. Det är ett bra vapen. Inte annat om man ska PK. Nej. Sådär, nu tar jag på mig mat igen. Lägger in tälten i den här också. Ja, det är lika bra. Vänta. Ja då. Ska jag försöka. Ja, vi är där, ja. Vi åker så långt upp norr, nordväst vi kan. Ja, varför inte? Där är en till helikopter. Vad fan? Vänta, vänta, hittar du en militär? Så snart inte röda. Där uppe. Någonting mer här som är uppe på det högsta på berget. Det ser ut som en sten. En ambi. Ja, någonting är det som står där uppe. Är det här då kraschat också? Ja, den ser kraschad ut. Jag lever i ett träd. Det brukar vara vid marken. Den åker lite neråt, det gör han. Nu har jag V-trä. Jag ska in och köra lastbilen igen. Det står ju en Humvee verkligen här uppe. Ja, jag tror det. Någon form av bil är i alla fall. Jag hoppas den är inte någon folk i den. Det ligger en revolver Magda, jag måste hämta. Jag har bara 5 skott kvar. Det verkar som det spånar saker när man har kraschat. Det blir liksom improviserade helicrashes. Sidled nerför.
Jo. Jo, det gör den. Men nu stannar han. Om det händer något så flyttar jag mig till driver's seat. Ja, precis. Hade du tändstickor? Vart fan är kohelvetet? Han var ju här nyss. Nej. Så jag behöver akut, men jag tänkte ska... Jag är så jävla hatad på den här servern, grabbar. Ja. Jag är så jävla hatad, fast det inte ens var jag som snodde lastbilen. Det var bara för att jag skrev Eastbound and Down. Ja, är du som sköt han? Ja, det var det ju, men det får han ju skylla sig själv för. Han var fair game. Det var ju väl... Det var ju... En get! Gas upp för det här. Det är någon som vänder upp sig vid Ringstorp. Nu ser vi på Vulkanberget lite nedanför Norra Airfield. Är det den vi är vid? Alltså? Han flög iväg. Där uppe ligger han. Nu ska jag skynda mig ut och räcka upp honom. Tänk inte på oss. Ni får fan skylla er själva om ni låter er störta ner för er död. Tre stekar bort det. Inte mycket. Ända ner för backen. Vad fan? Det står en helikopter bort. Ja, du gör det. Det är en helicrash. Den är kraschad. Det är många som brukar krascha på det här berget för att de inte, liksom, inte ser den här höjden på berget. Jävlar vad han glider bra på isen. Är det vi som är de här Ice Road Truckers? Ja, det är cool. Här nere bland granarna skulle det faktiskt vara nice att lägga tält. Skulle vara försynligt dock. Kanske inte mellan de här granarna där nere. Mm. Ja, men det är bra om man kan ju markera det kanske. Ja. Bästa vore om det fanns någon piratgrotta ju. Ja. Då är det säkert någon annan som hittar den redan, så det... Hade vi tankat den här biten? Ja, nu är halv tank nu. Ja. Det här är farligt, skriver jag. Nej. Du är inte på farlig. Oj. Där smalde vi in i något. Nej. Inte. Ja, på min skärm i alla fall. I have the utmost faith in you, Mr. Kiwi. I sådana fall, vems fel är det om vi kraschar? Du för att du... enablar mig eller... Där nere vid kanten så finns det massa granar nere vid natten. Man är 55 km i timmen i skogen. Det är ganska imponerande. Men då måste det vara jävligt bra terräng. Ja. Ska ut på klipphällen och köra. Här är ju ganska ordentligt med granskog faktiskt. Ja.
Vart är vi någonstans? Uppe i nordväst. Vi är... vi borde snart komma fram till... Lyubol. Bylov? Lyubo. Ja, fantastiskt. Vad fan ligger det? Nej. Det är det enda logiska. Det är markeringen 2x Alice Pack, det där helikopterkraschen var. Ja, okej. Vi är på väg norrut därifrån. Ja, okej. Verkar inte vilja banna dig i alla fall. Nej. Kommer vi till civilisationen? Kommer du bara gasa som en galning? Mm. Jag ser kyrktorn. Oj, där var en stad. Chans att de hittar oss nu om de inte har en helikopter eller något. Nej, vet man inte, det kan ju vara någon stor klan som vi spodde den för. Så som jag ser det så är det 2-3 klan vi lämnar in. Köra in och kika. Nej, kanske inte. Kanske inte så bra. Ganska öppen måltavla då. Jag har en pub. Det är världens bästa svängradio direkt. Ja, det här var ingen kul stad. Vänta, cykel, cykel. Jag är så jävla på cykel. Baracken inte i höger. Vad sa du? Baracken inte i höger. Ja, där ja. Vi kör ut utanför stan så får spåna grejer när vi kommer in. Vill inte jag få ta tag i cykeln först? Ja, men då kommer du inte spåna någonting där så. Nej, det är sant. Vi står minst 30 meter ifrån oss. Ni hoppar av här och går in. Ska vi verkligen lämna den bara här? Nej, men jag kommer efter med lastbilen. Ja, okej. Okay. Har du lust att ta dem lastbilen eller? Ja, gör det. Inte världens bästa svängradio. Nej, nu ser de på höger sida. Yeah, this is more like it. Salt truck.
Mm. Var det inte 200 meter man var tvungen att vara från någonting? Nej, man är inom 200 meter, men utanför...